Ja, först ut på kapitlet om geometri ska vi prata lite grann om sats och bevis. Och först lite grann om vad är en sats. Och då säger man att en matematisk sats är ett påstående som är bevisat. Och vad kan det vara för någonting? Jo, till exempel kan det vara att vinkelsumman i en triangel är alltid 180 grader. X plus y plus z. X plus y plus z är lika med 180 grader. Det till exempel är en matematisk sats. Eller att en rät vinkel är alltid 90 grader. Så det har vi till att börja med, en sats. Ett bevis. Det är någon slags övertygande argumentation om att ett påstående är sant. Till exempel så behöver man ju bevisa den där satsen som jag sa att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Den behöver man ju bevisa på något sätt. Det ska inte vi göra här utan vi ska göra några andra bevis. Så vi ska kolla några saker. Till exempel så har vi här att jag ska bevisa att sidovinklar. Nej, vertikala vinklar. Det här är z och v. Jag ska bevisa att z är lika med v. Och de är vertikalvinklar. Och jag ska bevisa att de är lika stora. Så då ska vi ha någon slags argumentation för att det är så. Och då använder vi oss av sådana saker vi vet. Till exempel nu, om vi kollar att z och u. Då säger jag så här att z plus u är lika med 180 grader. Och det beror på att de är sidovinklar. Så då argumenterar vi för det. Att okej, det där gäller eftersom de är sidovinklar till varann. Så z plus u är lika med 180. Sen säger jag också att u och v, de är också varandras sidovinklar. Så det betyder att u plus v, de är också 180 grader. Därför att de är också sidovinklar till varandra. Ja, okej, vad gäller då då? Det betyder att okej, om z plus u är lika med 180. Och u plus v är lika med 180. Om vi då byter plats på v och u här nere. Vi kollar så här, z plus u är lika med 180 grader. Sen skriver jag v plus u är lika med 180 grader. Okej, 180 grader är lika på båda. U är ju samma på båda. Och hur är det med z och v då? Ja, nu måste ju z och v vara samma sak. Om det här ska stämma. För att ingenting annat är olikt. Så 180 är 180, u är u, z och v, ja de måste ju vara samma. För att det ska bli 180 grader. Så då har vi ju bevisat med någon argumentation här att z och v är samma sak. Och när vi har gjort ett bevis, då måste man avsluta det på något sätt. För att en sån uppgift när man ska bevisa saker, den får inte ett svar. Så här, svar är lika med 42. Utan då avslutar man det med ändra skriva längst ner till höger VSV. Vilket skulle visas.
eller VSB. Vilket skulle bevisas. Eller så gör man en fyrkant och fyller i den. Det vill säga vi har gjort en gravsten. Och den gravstenen symboliserar att vi har begravt alla tvivel på att det här kunde vara fel på något sätt. Så någon av de här bör man alltid göra i slutet av ett bevis. Vi ska kolla på några fler saker. Vi ska bevisa att alternatvinklar är lika stora. Då kallar vi den för x och den där för y. Så det som gäller här nu är att de här två linjerna, vi kallar dem för L1 och L2. L1 och L2 är parallella. Det vill säga de kommer aldrig skära varandra. De går bredvid varandra hela tiden och lika långt emellan dem överallt. Och sen har vi en linje till som går rätt igenom dem på något vis. Lite snett nu. Vi kallar den för L3 säger vi. Så det vi ska bevisa är att x är lika med y. Ja. Då börjar jag med att göra en z här. Så den där vinkeln kan jag för z. Och enligt det vi vet om sidovinklar så vet vi att x plus z är 180 grader. Därför att det här är ju ett halvt varv. Och ett halvt varv är alltid 180 grader. Ja, det var det. Sen så tar vi den där. Jag kallar den där för A, den vinkeln. Och då vet vi både genom det vi gjorde alldeles nyss. Här, att de här alternatvinklarna, nej vertikalvinklarna, de som är mitt emot varandra, de är alltid lika stora. Det betyder att x och a är lika stora också. Eller så går vi samma väg som sist, att okej, a och z tillsammans är också 180 och då kommer vi fram till att det är samma. Ja, så x är lika med a. Och nu är det så att L1 och L2 är parallella. Det betyder att den här lutar ju lika mycket hela tiden. Och då betyder det att de här två, Y och A, de är också lika stora. Eftersom det är likbelägna vinklar kallas det för. Y är lika med A. Vi ska skriva här också att det där var vertikalvinklar. Och det där var likbelägna vinklar. Ja, om y är lika med a och x var lika med a, då betyder det ju att x är lika med y också. Så då har jag visat genom argumentation att x är lika med y. Alltså gör jag en liten gravsten och säger att jag har bevisat det jag skulle göra. Det vill säga att alternatvinklar är lika stora. Sen ska vi bevisa en sista sak här nu. Och det är yttervinkelsatsen heter den. Vi ska visa att y här som en yttervinkel till triangeln, den är lika stor som x plus z. Det är det beviset vi ska utföra. Okej, okay. Då börjar vi med att säga att om vi plussar ihop x plus z plus v så ska det bli 180 grader. Därför att det är ju triangelns vinkelsumma. Den är ju 180 grader. Okej. Hur är det med y?
och V. Jo, Y plus V är ju också 180 grader. Eftersom att de är sidovinklar. Ett halvt varv. Okej. Det betyder ju alltså att båda de här är 180 grader. Det betyder att X plus Z plus V är lika med Y plus V. För båda är 180. Ja, då sätter vi upp det. X plus Z plus V är lika med Y plus V. Ja, nu har vi ju V på båda sidor. Då kan vi ju stryka dem mot varandra. Eller vi tar minus V på båda. Då har vi att X plus Z är lika med Y. Och det var ju precis det vi skulle visa, att Y var lika med X plus Z. X plus Z är lika med Y. Ja, perfekt. Då har vi visat att det gäller. Det vill säga yttervinkelsatsen. Så det var om satser och bevis. Och som ni märker så försöker jag motivera hela tiden. Och det är viktigt i det här. Motivera varför någonting är som det är. Med hjälp av andra satser som vi vet sedan förut. Till exempel triangelns vinkelsumma eller att ett halvt varv är 180 grader.